då utser man utser en kontaktperson. Som samarbetar nära med familjen. Och det är så man behöver jobba. Det är inte säkert att vi löser alla brott för det, men det är viktigt att vi är nära familjen. Och det är inte, jag förstår din fråga, det är inte alltså alla poliser i Stockholm, vi i Järva, och väljer vi har egen. Men visst som Martin sa, det ska finnas någon som följer familjen. Så att vi får information om vad som händer. Jag är inte här för att få information om min son som har redan gått bort. Men jag är här för att Gud ska hindra. Absolut, det är för det här, det stämmer. Det är inte bara min son. Även de andra som finns. En sak jag undrar, flesta pojkar som är döda, de är från Somalia. Jag undrar varför att en inte var Somalia. Alltså i Järva så är det många som har dött från Somalia, det stämmer. Ja, för Järva-konflikten, de flesta medlemmar i de gängen. Men sen om du åker till Södertälje så är det annan gruppering där. Och de som dör där också är en annan. Så det beror på vilket område. Jag vet alla kommer att dö, men vi kommer hit till Sverige för att få leva fred. Jag håller med dig. Vi är inte hit för att kunna döda. Jag vill att polisen optimerar deras insats. För att kunna hindra. Allt ska inte vara. Fortsättning så här. Det är det jag vill. Det önskar vi alla. Det är också därför vi är här. Vi ska försöka. Jag ska säga sen. Jag ber ursäkta om jag är Nej, det är bra. Jag är mamma. Nu ska vi se, det är fler som har räckt upp en hand där innan. Det var någon som var bakom dig. Du hade en fråga först, ja. هذا سؤال غريب. أكثر من حوار. سؤال شان فور حياتها ممكن تقول من صار عندهم هاي يقولون يسكون. مركو تضوات كهرب سكول كلاد. لأنها مخويا أنا بيت سكول عشان أنا سكول. حالو كنت أجي تضوات سكول كلاد. هاي ما قلت لي أنت 6 سو هو أنا وصل قول إذا أنا ما نسكول. marka iskuulka markii inta loogu dhigay Isbaaniska waxay dhahaan isku mid ma aha Swedish inta ku dhiganaya baan Swedish hore markuu iskoolku tagay ma isku mid ahayn meeday may iskuulka kale markuu tagay ay dhahaan Isbaaniska oo la soo baray ma aha isku mid ma aha reer aan komtin aan iskuulaan haysan ee inta saam Isbaaniska ee wali kan yibo sababta maxaa keenay waarfo تنيس درينك بيرد يربالا حاجة هو يسكون هذا كله وحبر شغله varför gör vi skolorna som finns i Lunda och lägger svenska skolor? Jag skickar över frågan till skolchefen. Vad tror du? Skittror jag visst. Ofta skolor. Förstår inte riktigt din fråga. Alltså att det var olika, att de inte pratar så bra svenska på den nya skolan. ويلكن واحد يغير لغته صوت كيف وكل ده ما في انا مش كاوي سبحان اسمها اندر سبروكت واي maxaa keenay marka in looga dhigo alltså hans nivå svenska andra alltså din pojke läser svenska som andra språk ويلكن مو بقى هي لغه السويدش قيبتاس من المشروع لغه انا laga dhigaa intuu ku dhashay waddanka inson han för det ja jag vet han är svenska och då vet du men jag ska formulera hennes fråga på rätt sätt. Filma inte mig nu. Hon menar med att hennes son gick i Gullingskolan till 6:an. Då börjar man en 7:an i en annan skola.
när han träffade skolledningen där och börjat och läraren har träffat honom, så har de bedömt det han kommer från, har inte lärt honom tillräckligt svenska. Så att, vad är det för skola han kom från? De frågade honom sådär. Vilken skolan har du kommit ifrån som har lärt dig så här pass dålig svenska? Och det är det hennes fråga gäller. Och hon vill att du ska svara, eftersom du vet hur mycket de här fungerande skolan och Järvas skolor fungerar. Så får du svara till henne varför barnen, när de slutar Järvas skolor och går till en annan skola, eller så upptäcker man så mycket bristning i svenska språket när det gäller svenska, matte och allt möjligt. Och det kan inte bero på alla föräldrar är dåliga eller de har inte tagit hand om deras barn. Eller alla föräldrar har varit i Somalia 3 månader som du har sagt. Eller att man inte har gav dem chans för att lära sig svenska. Det måste finnas någon anledning för alla barn är ju samma sak när de flyttas till en annan skola. Tack. Det stämmer att det har varit dåliga skolresultat på många skolor. way dhacday waana jirtay inay aada iskoolla badan u liiteen waxbarashadooda ama jawaabi kasoo baxay. Och en del skolor har haft svårt att rekrytera behöriga lärare. Iskoollada qaarkood ma heli karaan way ku adkeen macallimiin aqoon u leh ama macallimiin fiican say ku ilaayeen. Men det är ju självklart som du säger att om ditt barn går här, alla skolor här ska vara välskötta, bra skolor. Iskool walba waxaa looga baahan inuu fiicnaado ardadiisana wax Och nu jobbar vi med de metoderna och vi utbildar personalen så att det ska vara så på alla laakiin waa ku skolor. dadaalnaa inaan ardadeena wax baro ama horumar gaarsiin. Självklara krav att ni ska komma till de här skolorna, de ska vara otroligt bra skolor. Det är den målsättningen annaga jag waxaanu har. hortaalaa muxuu yahay ilmo kasta inuu ka soo baxo waxbarashadiisu fiicnaata. Och det är inte ert fel att, jag säger inte att resultaten är ert fel. Vi tar ansvar för skolresultaten. Om ni ser till att era barn är i skolan, då ser vi till att de får bra undervisning. ilmihiin hadday iskoolka yimaadaan idinku waa taas qaadaan annaguna waxaan ku dadaalanaa inaan wax fiican baro. Och det ska ni ha all rätt att kräva. Ja, jag förstår det du säger, att barnen ska komma närvara. Barnen är ju närvara från 8 till 3. Och jag har sett så många föräldrar som engagerar sig varje dag. Jag har sett så många mammor som drar deras barn till läxhjälp hit och dit. Förstår waalid du? badan oo ilmahooda caawiyaan casharada ka caawiya. Det kan inte bero på att barnen har inte fått tillräcklig hjälp. Det kan bero på hur ni lär ut barnen, vad är det ni lär ut och hur det fungerar. Vi kan inte ha en lärare en vecka och sen nästa vecka han är sjuk och nästa vecka han är mammaledig och nästa vecka han är ju bortrest. Hur många lärare ett barn ska träffa? Hur många ska ett barn ska kunna lita sin lärare här idag? Han är ju här och kommer att vara här. Men tyvärr, varje månad det är en nytt lärare, en resurs. Jag tyckte det du som var väldigt bra. Vi är här för att det är flera mammor som har förlorat sina barn och vi ska försöka fokusera på det polisiära. Men om jag omformulerar det du sa, det är Happy. Du säger ju att en av orsakerna är att det har varit obehöriga lärare. Är det det enda orsaken? Waxay sheegtay waa inantaan saytii macallimiin aqoon lahayn oo badan baa Är det det enda? taas miyaa dhibta oo in wax la baran waayo. Är det enda orsaken eller finns det flera orsaker just kopplat till den låga nivån på språket? Waxay tahay dhib. Men det finns ju, alltså det är jättemånga olika anledningar. way badan yihiin dhibaatada waxa keenaya ama Men det du beskriver, det är helt oacceptabelt. sida ay sheegaysid wax macquula ma wax la raaci karna ma wax la aqbali karna ma. Som jag har fått i uppdrag av Stockholms stad att förbättra skolorna på Järva. aniga waxaan ka haystaa maamulka Stockholm inaan yani waxbarashada ilmaha horey u qaado. Och det pågår ett jättestort arbete nu. Och vi shaqo har badan baa fått socota waxqabad badan baa socda. mycket resurser till skolorna i shaqaalo Järva. badan Så det iyo dad badan satsas baa la jättemycket nu på att förbättra och vi ser att vi är på rätt väg. waxaan aragnaa jid fiican inaan ku Om socono. barnen är i skolan, då är det vårt ansvar som skolfolk att se till att de klarar sig bra i mas-uul skolan. anaga kaa ilmaha Det är meeshaan inte ert ansvar, det är vårt ansvar.
Men jag håller med att fokus blir väldigt mycket på skolan och jag ställer gärna upp och kommer på andra möten där du kan prata mer om skolfrågorna. Men jag skyller inte ifrån mig. Alla skolor ska vara jättebra skolor och det är mitt jobb nu tillsammans med rektorerna. Vi har byggt ut en del rektorer. Vi ställer jättehöga krav nu på skolorna från Stockholm. Det var flera som räckte upp handen förut. Vänta, Chippe, du ville komma in och kommentera någonting. Jag vill bara kommentera det du pratade om förut. Jag vill börja med att säga att jag beklagar din sorg. Och det vi gör kan ju inte väcka ditt barn. Men vi ska försöka och verkligen jobba jättehårt för att det inte ska bli fler. Och jag tänker att det blir rent konkret, om jag förstod det rätt, så frågar du vad gör ni? Vad gör vi för att det här ska ta slut? Och det här är en extremt komplex problematik. För att möjligheterna finns idag att bara plocka bort en person och bara sätta dem någon helt annanstans. Ge dem en ny identitet, nytt jobb, lägenhet och allting. Vi har alla de möjligheterna. Men tyvärr så når inte vi de här människorna, de här barnen och individerna. Men det vi kräver är ju att de ska lämna hela sin trygghet. Och även om det i våra ögon kan anses vara en väldigt otrygg miljö de lever i, så är det deras trygghet. Vi kräver att de ska klippa med sina vänner. Vi kräver att de kanske inte har så mycket kontakt i den miljön de är vana vid. Och det är inte så lätt. Men det är väldigt, väldigt komplext. Och vi jobbar jättemycket. Vi gör verkligen det. Både från socialtjänsten och polisens sida. Med att försöka nå och ibland bara så ett litet frö som det heter så fint. Att vid nästa tillfälle kanske de kommer på, jag har faktiskt en möjlighet nu att välja. Och vi kan inte berätta alla våra metoder riktigt. För att de ska vara men det finns. Det finns både pengar och stöd för avhopparverksamheten. Frågan om man är beredd att lämna allting bakom sig och flytta till ett ny stad. Det är som att vara flykting någon annanstans. De flesta av oss vet det och var det. Och bara för att vara tydlig, för det har varit några frågor om skolan. Jag är jätteglad att Happy är här idag. Allting hänger ihop. Vi kan inte bara göra en sak. Från polisens sida så måste vi försöka gripa och spärra in de som mördar varandra. Vi måste erbjuda möjligheten att lämna den kriminella miljön. Vi måste se till att det är tryggt på gator och torg. Vi måste jobba förebyggande med ungdomarna och se till att de inte kommer in i den här miljön överhuvudtaget. För det gör de väldigt fort. Och just där är skolan helt avgörande. För när skolan lyckas så blir det väldigt mycket färre personer som står där med vapen och narkotika. Så vi måste jobba med alla saker samtidigt. Så ni måste sprida det här vidare, det finns hjälp. Prata med era barn hemma. Om ni känner till några som är i kriminalitet, som vill lämna, informera dem att det finns den hjälpen. Ta kontakt. Ibland kan det vara anonymt. Vi som föräldrar, vi jobbar väldigt hårt. Jag vet. Vi gör mer än ni gör. Ja, stämmer. Det är inte lätt. Jag vet. Men det är inte lätt. Ja. Förklara lite mer för föräldrar.
Anonymt, det är till exempel att man kan ringa in tips, man behöver inte säga sitt namn. Om jag vet att jag bor på Gullingeplan 28. Precis. Det blir som en överraskning när du har pratat in så här. Vi bor på Gullingeplan 28, lägenhet till höger, det står så. Vi behöver inte annonsera, vi kommer. Vi kollar först vilka som bor där. Och sen därefter agerar, så blir det som en överraskning till familjen. Så mamma behöver inte stå där, jag har ringt polisen. Det behöver inte hon göra. Man kan ringa in om man ser någonting. Det har varit föräldrar som har ringt in och berättat att de har sett att den kriminella gömt ett vapen i en buske. Då är man helt anonym. Vi berättar aldrig vem det är. Där gjorde ni jättebra på skjutningen som på Nydalsparken. Ni gjorde jättebra arbete. Det ska ni veta. Vi fick ta på alla vapen. Tack vare boendeföräldrar. Jo, jag har bara två saker som är, när det gäller skolorna först och utbildningen. Ja, det är många skolor som har blivit nedlagda i området. Komvux har blivit nedlagd, gymnasium har blivit nedlagd, biblioteken har blivit nedlagda. Och sen samtidigt, politikerna kräver att invandrare ska lära sig svenska och de ska integrera och assimilera. Hur ska de kunna göra det när alla skolor är stängda? De flesta viktiga skolor är stängda. Biblioteken är stängda. Gymnasium är stängda. Komvux är stängda. Hur går det till då? Och sen man skiljer på föräldrarna. Som, de flesta, ursäkta att jag säger, men det är sant. När man ser på nytt, det alltid finns det något hopp på föräldrarna. Föräldrarna uppfostrar sina barn inte på rätt sätt. Föräldrarna tar i Järva område, där de kallar Järva område för utsatta områden. Massor med negativa namn. Problemområde. Men de här är ju saker som föräldrarna har inte makt till. Jag ska bara Happy ansvarar varken för komvux eller gymnasier eller bibliotek. Så jag tänker inte... Och det blir lite svårt, det är klart att... Nej, jag tog upp de här frågorna på grund av att vi var i utbildning och område. Men jag vill ändå svara på en sak som jag vill att ni ska veta. Det finns inga planer på att lägga ner några skolor i Järva just nu, grundskolor. Men de flesta har blivit redan nedlagda. Och sen är det också att ni ska veta att vad det gäller resurser så satsar man mest resurser på grundskolorna i Järva i hela Stockholm. Alltså vi får jättemycket stöd och hjälp. Era barn, man satsar jättemycket resurser i kommunerna. Ja, men de skolorna som fanns här som fungerade som komvux och